uppdrag. Så, kapten Storm. Jag har talat om dig. Du verkar verkligen vara rätt fifun för jobbet. Härligt hård och hänsynslös. Jag hoppas att du har förstått vilka vi är. Vi är triumviratet. När man jobbar för oss behöver man känna till två regler. Ett, misslyckas inte. Vi tar hand om dem som misslyckas. Två, lyckas man är lyckan gjord. Vi tar hand om dem som hjälper oss också. Är det förstått? Neutronförbederna är laddade. Då väl, kapten. Det här är ert mål. Pio Persson från jorden. Den enda som står mellan oss och våra planer för Vintergatan. Det sista hindret innan vi äntligen kan påbörja konstruktionen av den enorma kanonen. Kanske vi inte behöver gå in på alla detaljer i vår hemliga plan. Just det. Självklart. Nå, det här är Peos hem. En fånig liten heliummack vid Vintergatans slut. En täckmantel. Det är härifrån han sköter övervakningen av universum. En övervakning snart kommer att slippa. En övervakning vi snart kommer att slippa. Kanske professorn ska visa. Men jag har ju visat. Så här. En övervakning vi snart kommer att slippa. Uppdraget uppfattat. Programstart. Aktivera 10, 9, 8, 7, 6, 5.